Babba Velucci den här veckan. A-Meet from 18s med My Elysium. Tja man. Soft Heart. 98 till 2005 med 18s. Jajamän. 2 år paus, Soft Heart lite och så nu comeback. Yes. Känner stark. Känner mig stark. Vad är planen? Det går bra nu. Nej, vad fan, det var skönt att bara ta lite break och hitta mig själv och sånt där trams. Sånt där skitsnack. Och nu jävlar, nu är jag redo att ta över världen. Ja, i nacken på dem. Berätta lite om My Elysium lite kort. My Elysium handlar om min tjej, eller mitt ex, som... Ja, det är bra skit. Helt enkelt. Det är inte en trevlig låt liksom. My Elysium betyder paradis. Okay. Och hon var bra liksom. Hon var bra. Hon är inte kvar. Nej, jag skojar bara, förlåt. Och emellan så du är ändå lite heavy duty kändisar. Du har 10-20-tal hoes hoppas jag. Ja, olika ställen så här. Nej. I got hoes in different area codes. Nej, så jävla är det inte. Men alltså, jo, nej. Inga kommentarer. Okay. I'm a gentleman. My Elysium med A-Meet. Soft Heart. Of you, you should know that I feel you are all that I need in you. You are all that is real. You should know. That's what makes it real, but